Hej, Daniel här. De gröna energikällor har ökat i mängden och producerar mer och mer ström. Sverige kunde nyligen stänga av Ringhals 2, alltså kärnkraftsreaktorn som har varit igång i 44 år. Vindkraft producerar 20% av elen vi har i Sverige idag. Vattenkraft producerar upp till 50% och finns som en buffer för att komplettera sol- och vindenergi. Produktion av solenergi har dubblerats 2019 jämfört med 2018. De första bilarna var faktiskt elbilar, så användning av el i början på 1900-talet var väldigt vanligt och förekommande. Men var kom all el ifrån? Jo, redan då använde vi i Sverige rätt mycket vattenkraft. Vi var och besökte vattenkraftverk i Tollered som har varit i drift mellan 1919 och 1981. Alltså i 72 år hade det här kraftverket producerat el. Man får snurra 800 varv i minuten. Då kommer man generera 220 watt. Likström. Man får köra turbinen med likström. Och den genererar ström. Man kan ladda bilen med. Det är sväng. Du tänker på hjulet där. Ja. Det är svänghjulet. Det ser till att generatorn och turbinen håller en konstant hastighet. Vattenturbinen tar emot 1,2 kubikmeter vatten per sekund. Svänghjulet hjälper till att hålla en konstant rotationshastighet. Växelströmgenerator som genererar 400 kW och likströmgenerator som ger den likströmmen som behövs för att skapa starka magnetfält i växelströmsgeneratorn. Där är andra generator med turbin, växelströmgeneratorn och likströmgeneratorn. Vi har alltså 3 turbiner, 3 generatorer och hade den varit 1982-83 hade vi lämnat ut på nätet 1,2 megawatt. Och det säger någonting. Vi använder 6 kilowatt i villa. Så 200 som villa försörjer denna kraften. Turbinen blir turbiner. Varje turbin använder 1,2 kubikmeter vatten i sekunden. Vattnet tas upp ifrån dämmet som ligger där. Längst upp, man samlar ihop vattnet i en stor bassäng.
som är gjuten utav betong och ligger på berget. 83 gick vattnet den vägen där i rännan och så gick den genom tuben här ner till kraftstationen. Och i den tuben, när kraftstationen gick för full, anmälde man 3,6 kubikmeter vatten till kunden. Så det var en total fallhöjd uppifrån och ner på 55 meter. Och då blev det väldigt tryck på vattnet. Och där är kranen kan man säga, då får vi se. Här uppe är kugghjul. Och så kan man öppna och stänga kranen för att justera hur mycket vatten som kommer in. Gamla rör är mjukare. Nya rör är bra. Svetsare. Så 1909 blev det klart. Och det var väl en av bland de största och första kraftverk i Sverige. 1939, strax innan kriget bröt ut, så såg man stationen med järnnycklar på kanalslussen ifall tyskarna skulle börja bomba här. Så det med järnnycklarna här så inte skulle komma in granatsplitter i stationen. Man hade en luftvärnskanon som stod uppe här vid parkeringen. Och man hade en luftvärnskanon stående lite längre bort för att skydda den stationen, i och med att det är en sån viktig grej för samhället att elvärmen fungerar. Så man skyddade den så långt det gick. Nu händer det ingenting som tack och lov. Nu kan ni gå och titta lite själv och beundra vad de kunde förr. Utan datorer. Han, maskinisten, när han bodde uppe här på västen, han hade lite extra knäck. Det var, folk hade radioapparater, men radion den gången gick på högakkumulatorer. Och då fick de komma in i stationen då och ladda sina ackumulatorer. Han hade bakom med, så han kunde ladda folks batterier och så. På den sidan, där har vi en lågspänningsbrytare. Om man ser på skenan och allting, att storleken på denna, den kraften man får igenom denna brytaren här är samma som man får igenom högspänningsbrytaren på andra sidan. Den kraften som går igenom här, det är alltså 1,2 megawatt. Om man då ser på lågspänningssidan, det är också 1,2 megawatt. Så det är därför man har högspänning att transportera. Man behöver inte så mycket material för att transportera mycket kraft och energi. En till Tyskland, 2 till Danmark, och Norge, de har en kabel från Norge ner till Tyskland, de har en från Norge ner till Danmark, och finnarna har längst upp en från Finland in till Sverige, och sen har man ett par, 3 stycken från Norge till Sverige. Norge, de levererar 98% av sin tillverkning, det är vattenkraft.
riktigt fin anläggning i Tollered. Det fanns fler sådana mindre vattenkraftverk i södra Sverige tidigare som har nu stängt av och ersatt med större vattenkraftverk i Norrland. Men med hjälp av solenergi och vindkraftverk så håller vi på att producera mer och mer grön el. Och om den utvecklingen fortsätter som den gör idag så kommer det inte att vara några problem att stänga av våra kärnkraftverk. Hej då!